Ja, man är väl en vägkorsning mellan en företagare, en smed och en konstnär. Ja, så beskriver han sig själv. Och kanske var det den kombinationen som blev det vinnande konceptet på Custom Bike Show i juni i år. Egentligen hade inte Peder Johansson, eller Greven som han kallas, tänkt ställa upp och tävla där i Norrtälje, men blev övertalad av familj och vänner. Och det var väl tur det, för det slutade med att hans lila shopper tog hem första pris. Och det innebär att Greven nu i november far till Las Vegas och representerar Sverige i VM för professionella MC-byggare. Sen vinsten i början av sommaren har cykeln plockats isär och lackats om, men stilen är fortfarande densamma. Ja, och eftersom de flesta cyklarna jag bygger så är det ju liksom en traditionell svensk shopperstil med långgaffel. Och det är väl ganska mycket 80-tal i det hela. Det var de cyklar man började och såg då när man fick börja åka motorcykel. Så att där har ju liksom mitt intresse fastnat, och det, sen försöker man ju och hitta då liksom lite olika på design på olika delar runt omkring. Men basen är ofta ganska lik på nästan alla cyklar jag bygger. Vad ligger balansen, vad ligger konstverket? Ja, jag har väl försökt och gjort någonting som inte jag har sett än så länge i alla fall. Det är väl det här med att mixa lite grann med matt krom och matt aluminium med blankt krom. Och en ganska så effektfull lack. Vilket gör att du får ju en kontrast, och då ser du ju, då hittar du ju linjerna mycket lättare. Och så ja, men jag tror man lyfter fram, det ena lyfter fram det andra. Hur hård är konkurrensen? Ja, nu till VM så är det väl, som det ser ut idag, så är det ungefär 100 cyklar från hela världen som ska delta. Så att konkurrensen är väl rätt så stenhård. Men det som är det viktiga, det är ju inte att komma dit och försöka vinna. Utan det viktiga, det är ju liksom, eller det som är roligt, det är ju överhuvudtaget att bli uttagen och få komma dit.